Maria Wetterstrand är ju Sveriges yngsta och snyggaste partiledare. Betyder det att Miljöpartiet bryr sig om Sveriges yngsta och snyggaste väljargrupp? Ja, välkommen till Jobbgrillen, programmet där vi ställer politikerna mot väggen med frågan: varför har Sverige den högsta ungdomsarbetslösheten i nästan hela EU? Med mig idag har jag Mikaela Valtersson, välkommen, Miljöpartiets ekonomisk-politiska talesman. Du var gymnasielärare på 90-talet. Jag tänkte fråga, hur tror du att det känns att gå ut gymnasiet idag och söka sitt första jobb? Jag tror att det känns lite tufft och att man är orolig kanske för framtiden. Och därför tycker jag att det är viktigt att man satsar på mycket utbildningsplatser så att det finns någon väg vidare. Och även praktikplatser för de som inte vill läsa på högskolan. Men annars tror jag man är rätt orolig för, kommer jag få något jobb nu idag? Det låter bra, det var en enkel fråga dock. Nu ska du grillas av vår jury här inne. Är du beredd på det? Absolut. Här kommer juryn. Tobias Lindfors, grundare av bemanningsföretaget Student Consulting i Luleå. Ett av Sveriges snabbast växande företag med 7000 anställda. Amir Kejman, entreprenör från Västerås som driver ett av Sveriges största digitaltryckerier med särskild känsla för socialt ansvarstagande. Lina Tomsgård driver PR-byrå och är initiativtagare till Rättviseförmedlingen som hjälper företag att hitta folk ur underrepresenterade grupper. Emma Knaggård-Wendt, grundare och vd i profilföretaget Alderino KV och vice ordförande för nätverket Young Entrepreneurs of Sweden. Välkommen Mikaela Valtersson. Du ska strax grillas av vår eminenta jury här borta. Men först ska du få helt kort beskriva, vad ska Miljöpartiet göra för att sänka ungdomsarbetslösheten? Varsågod. Tack. Jag tror att man både måste inrikta sig på insatser för de som är arbetslösa men också på att skapa nya jobb. De viktigaste sakerna för oss är dels att sänka arbetsgivaravgifterna för småföretag. Det är där de nya jobben skapas så att det blir billigare att anställa. Sen vill vi väldigt gärna från Miljöpartiets sida också sänka momsen i delar av tjänstesektorn. Och det är till exempel sådana delar som gynnar unga väldigt mycket, som restaurangbranschen där många ungdomar jobbar. Och den tredje saken skulle vi lyfta fram riktar sig lite mer till de som är arbetslösa, och det är utbildningsinsatser. Att ge bättre kompetens så man är bättre rustad och mer anställningsbar att faktiskt kunna få jobb när ekonomin vänder igen. Tack så mycket för denna kärnfulla presentation. Nu ska du få bli grillad. Vi kan väl börja här. Emma, du får första ordet, första frågan. Yes. Du nämnde att ni vill sänka momsen för vissa delar inom tjänstesektorn. Varför vill ni sänka inom restaurangbranschen? Vad skulle det ge för fördelar gentemot mig som är i reklambranschen? Vi vill sänka alla de delar man får sänka. Det är som med momsen att man är väldigt styrd av EU-direktiv. Så alla de delar som man i EU sagt att man får ha en differentierad moms vill vi sänka. Längre än så går det inte att gå, för det är EU-regler som hindrar. Och det handlar om restaurangbranschen, frisörbranschen, de branscher som idag är rot och rut, reparationer och hushållsnära tjänster och cykelreparationer och lite små delar. Men alla de branscherna vill vi sänka momsen från 25-12%. Jag tycker det är bra att ni vill sänka momsen inom tjänstesektorn, skapa fler jobb, öka viljan. Men kommer ni verkligen få med Socialdemokraterna och Vänsterpartiet på de förslagen? Det vet vi inte än. Det hoppas vi att vi får. Det är Miljöpartiets från vår sida viktigaste prioritering nu faktiskt för nästa mandatperiod. Och det är en stor reform men väldigt viktig tror jag för att skapa nya arbetstillfällen, att göra det billigare att anställa. Men det är också en annan dimension. Det handlar också om att människor, att vi gärna vill gynna tjänstesektorn. Därför att det är den som är expansiv och det där jobb skapas. Men vi tycker också att det är ganska bra om människor använder sina pengar till att gå på restaurang eller köpa tjänster istället för mer materiell konsumtion. Det är inte bara en onödig valfloskel att slänga upp det här om ni inte får med era alliansvänner? Absolut inte. Politik går ut på att man uttrycker vad man vill. Och sen försöker vi också få med oss dem som inte vi kallar alliansvänner utan det rödgröna samarbetet. Och jag har väldigt stora förhoppningar om att vi får med oss dem på det. Och att vi kan försöka göra några steg i riktningen mot att sänka momsen i tjänstesektorn i de delar det går. Jag skulle vilja prata om LAS. Där ni egentligen inte har pratat om några större förändringar. Jag har ett företag med 14 anställda och har precis anställt en ung kille. Om jag skulle behöva ta bort någon
i mitt företag så måste han ryka först, trots att han är nyfiken, innovativ, otroligt duktig. Varför ska det vara så? Varför ska inte jag i mitt företag kunna välja och ta bort den person som jag tycker lämpar sig minst? Vi har ju anställningstrygghet och olika lagar där inom LAS på för att skapa en trygghet för de som har jobbat länge och som är äldre och som kanske har svårare att få nya jobb. Vi har ju varit med från Miljöpartiets sida tillsammans med allianspartierna förut att driva igenom det här tvåundantaget med företag som har under 10 anställda. Att vi tyckte att just för små företag så måste det finnas en större möjlighet att inte gå efter de reglerna utan att själv kunna välja för att man är mer sårbar som liten. Men det gynnar inte mig. Nej, hur många anställda sa du? Jag har 14. 14, ja. Och det är klart att var man sätter gränsen så blir det någonstans så kommer man direkt över gränsen. Men vi har inte förslag nu att gå vidare med det. Däremot tycker vi det är väldigt viktigt att bevara tvåundantaget. För det är väldigt bra för många av de allra minsta företagen. Var sätter ni gränsen på ett litet företag? Det är lite olika när man pratar olika definitioner. När man pratar små och medelstora företag pratar man om företag ända upp till 200 anställda. Men när jag pratar om de här allra minsta företagen som vi vill gynna mycket, då pratar vi kanske upp till 50 anställda på ett ungefär. Men där tycker vi att det är viktigt att göra insatser för, och inte minst även faktiskt för enmansföretag. Vi har förslag om att helt ha reducerad arbetsgivaravgift för första anställda. Att ta det här steget att gå från enmansföretag till att anställa den första, det tror jag är en barriär som skulle vara bra för att börja växa. Alliansregeringen har ju sänkt de arbetsgivaravgifterna. Ni vill höja arbetsgivaravgiften och göra det dyrare att anställa ung personal. Varför med tanke på den höga ungdomsarbetslösheten?